Ja, välkomna som sagt ska ni vara mötet mellan Örebro Syrianska i gult och rött randigt mot Dalkö då. Helvitt för dagen, mötet är igång. Skott utifrån är bra, tätt utanför. Ja, här tappas det boll ifrån Dalkö. Det kan Örebro Syrianska ta tillvara på avslutet. Täcks dock undan av Hartzell. Och så inspelet och ledningsmålet. Och 1-0 för Dalkö. När hemmalaget inte får undan bollen. Han vinner närkampen och så dimper den där ner fint och så är han där med sitt tredje mål för säsongen. Depren, 2 år sedan. Och den slår han bra på första ytan och blir en farlig gång i 2. Där kommer läget! Men på något sätt så får man undan bollen, Duplin. Här för Dalkö då, han håller balansen där och spelar in den och det är 2-0! Det är 2-0 för Dalkö. Det är den 50:e matchminuten. Och man gör det så elegant. Och vilket fint inspel här. Det är 2-0 är det. Nytt läge. Karibo viker inåt, håller i och skjuter. Och det är 3-0 för Dalkö. I matchminut 59. Och så elegant han gör det, Michael Karibo. Han håller i den här och är så kylig. Och så slutar han otagbart för Kevin Duplin. Ja. Kan mera komma, ja. Då är det 4-0, men då är det offside. Det är offside. Se på det igen här. Känslan är att det inte är offside. Ja, den här lösa bollen, det här ska väl lära bli en fördel. Ja, bra spel förstås av domaren. Skottet är bra, men bra räddning från Stenevits. Ja, där blåses den här matchen av och 3-0, stabil seger för Dalkö blir det. Mikael Karibo och Deprem, målskyttar idag. Deprem nu uppe på 4 mål, Karibo uppe på 2 mål den här säsongen.